SBB! Ni har bett mig analysera SBB och jag har spenderat flera veckor på att läsa på om dem för det är så sjukt komplicerat bolag. Men det som händer just nu är att det är ett rättegångsfall. Och i den här rättegången, beroende på om de vinner eller förlorar, kan hela deras framtid avgöras. Jag förklarar allt. SBB behövde låna pengar för att köpa fastigheter. Då gav de ut en obligation. Obligation, förenklat, det är typ så här. Ge oss 10 miljoner kronor idag så får ni tillbaka 11 miljoner kronor om 5 år. Obligationer kan man sedan sälja vidare på börsen till andra investerare. Och ju högre risken är och ju högre räntan är, desto lägre blir priset på de här obligationerna. Och exakt det har hänt i SBB. Obligationerna har sjunkit jättemycket i pris sedan de gavs ut. Men så att man inte tar massa lån med obligationer och sen gör vad som helst med de pengarna, så finns det regler att förhålla sig till som man har lagt in i de här lånen. Till exempel så ska förvaltningsresultatet inte vara för litet jämfört med skulderna. Så inte pyttelite vinst och hur mycket skulder som helst. Om man bryter mot den här regeln, då heter det att man gör en default. Och det finns en till regel som säger att man får inte göra en default på några andra obligationer heller. Kom ihåg de här två reglerna, vi ska återkomma till dem. Okej, vi vet att obligationen har ett lägre pris idag än vad den gavs ut för en gång i tiden. Men om SBB bryter mot sina regler, då ska de betala ut pengarna som de gav ut det för en gång i tiden, som är mycket högre än vad obligationerna kostar att köpa idag. Därför har en hedgefond som tror att SBB brutit mot reglerna köpt på sig en massa obligationer billigt och drar nu SBB inför rätten för att få ut mer pengar. Och det är det allt handlar om. Just den här regeln. Förvaltningsresultat jämfört med skulderna. Jag ska förklara. Okej, det är nu det blir jätteintressant. För vad är ens ett förvaltningsresultat? Och det kommer vara avgörande. För kolla här. SBB, de har sin hyra de får in för sina bostäder. Sen har de driftkostnader, det kostar att driva, räntekostnader, administrationskostnader. Sen har de en jättepost som heter värdeförändringar. Och den här påverkar vinsten jättemycket. Om den är positiv blir det ofta jättepositivt. Är den däremot negativ, då blir resultatet jättenegativt. Så värdeförändringar påverkar jättemycket. Men vad är värdeförändringar för någonting? Värdeförändringar, superenkelt. Hur mycket har värdet förändrats? Och kolla här. Om man tror att de här fastigheterna är värda 12 miljoner kronor. I slutet av året så tror vi att nej, nu har värdet gått upp till 14 miljoner kronor. Vi har 2 miljoner kronor i vinst. Men det här är ju inte riktiga pengar. Vi har inte sålt den här fastigheten för 14 miljoner kronor. Vi bara tror att värdet har ändrats. Vi vet inte förrän vi säljer de här fastigheterna. Och det gör vi inte. Så de här värdeförändringarna är jätteteoretiska. Kanske, kanske inte i framtiden kan det bli pengar. Men de är inte pengar idag. Så värdeförändring, det är inte på pengar. Vi är inte intresserade av att hitta på pengar. Vi är intresserade av hur faktiskt verksamheten funkar. Så man brukar ta bort värdeförändringarna. Då kallas det inte vinst längre, då heter det förvaltningsresultat. Och det är den som är viktig, den är mycket mer nära sanningen. Och det är den som ingick i de här reglerna, förvaltningsresultatet. Nu kommer vi till det som har hänt i SBB. Innan vi går in på hur det ser ut i SBB, glöm inte att följa oss Nordnet Sverige. Och om du gillar den här videon, kommentera det, ge oss en like. Det är så jag vet om ni uppskattar den här videon, eller om vi ska göra andra typer av videor i framtiden istället. Men hur ser förvaltningsresultatet ut i SBB 2021? Då har man fastigheter där värdeförändringar finns. Men ska det ingå i förvaltningsresultatet? Svar nej! Precis det vi gått igenom. Problemet är att SBB är lite mer klurigt än så. De äger också intressebolag och joint venture. Alltså de äger delar av andra bolag som i sin tur äger fastigheter. Och värdeförändringar i de fastigheterna ingick i förvaltningsresultatet 2021. Vilket blir helt knäppt. Vilket gör att värdeförändringar påverkar förvaltningsresultatet ändå. Och 2021 så var det ett väldigt bra år för bostäder. De ökade i pris. Så det påverkade förvaltningsresultatet positivt för att man hade med värdeförändringarna i intressebolagen. Och det här kan vi också se i deras bokslut 2021. Där blev förvaltningsresultatet 5,4 miljarder ungefär. Men läser man vidare i vd-ordet så står det ju förvaltningsresultatet sen justerat för värdeförändring och skatt från joint venture och intressebolag. Då blev det istället 3,4 miljarder kronor. Så förvaltningsresultatet skulle bli 2 miljarder lägre om SBB gjorde som man ska göra och inte ha med värdeförändringar överhuvudtaget i förvaltningsresultatet. Men det viktiga att komma ihåg här är att oavsett hur knäppt det än var hur de räknade, obligationerna gavs ut 2021 eller tidigare och baserade sig på hur man räknade förvaltningsresultatet på den tiden. Och det blir viktigt lite senare. Men nu kommer vi in i 2022. Vad händer då? Fastighetspriserna går ner. Det påverkar värdeförändringarna negativt.
Men 2022 byter SEB sätt att räkna förvaltningsdata. Då justerar man. Nu har vi inte mer värdeförändringar, intressebolagen och joint venture heller. Och om ni kommer ihåg så fick inte SEB ha för lite vinst, alltså förvaltningsresultat, jämfört med skulderna. Och i och med att man inte räknar med värdeförändringar i intressebolagen längre som hade påverkat dem negativt, då har de ett bra förvaltningsresultat även 2022. Och det är exakt det här som avgör SBBs framtid. Det är exakt det här som hedgefonden har tagit SBB till rättegång. Och det är exakt det här rättegången kommer handla om när den inleds i januari. Alla är överens om att förvaltningsresultatet som SBB räknade ut 2021 och tidigare, det var ju helt knäppt sätt att räkna. Men det är därför SBB också korrigerade det 2022 så det blev bättre och mindre förvirrande. Men den här obligationsägaren, hedgefonden, säger att hur knäppt det här ändå var för regler. Det var ju ni som satte era egna regler på den tiden när obligationen gavs ut. Ni kan inte ändra reglerna en bit in i den här processen och säga att nu håller vi våra regler. Utan ni har brutit mot era regler. Ni ska betala tillbaka våra pengar. Att betala tillbaka pengarna heter att de defaultar på obligationen. Och det kan de göra på en obligation. Men kom ihåg, under den här perioden gav de ut jättemånga andra obligationer med samma regler. Och det finns jättemånga obligationsägare som sitter där och säger: vänta nu lite, om en obligationsägare fick tillbaka sina pengar, vad var det egentligen för regler i mina obligationer? Jo, det fanns en till regel som sa att de inte fick göra någon default på någon annan obligation, för då defaultar de även på den här obligationen. Helt enkelt, gör de en default på en obligation, gör de default på alla sina obligationer. Det kallas för en cross default. Och då ska de betala tillbaka inte pengarna till en obligationsägare, utan till alla obligationsägare. Och så mycket pengar finns inte i SBB. Det här alltså var en sjukt svår video att göra, för det är så komplicerat. Och det här rättegångsfallet, förlorar de den, det är katastrof. Men hur stor är risken att de förlorar den? Är det 5% risk? 10% risk? 90% risk? Eller 0% risk? Och vi har skrämt upp er helt i onödan. Jag vet inte. Här slutar min kompetens. Men vill ni att vi följer upp SBB när det kommer till rättegången och allt det där, kommentera nedan.